Uppgift 19, rita grafen till y är lika med x upphöjt till 2 minus 2x plus 6. X upphöjt till 2 minus 2x plus 6 är lika med 0. Här är ekvationen då. Några reella lösningar. Okej, jag tänker att vi kan använda GeoGebra den här gången. Om ni är tvungen att göra det med förhand så får ni väl göra det. Men jag ska använda GeoGebra. Så har vi y är lika med f av x. Jag brukar använda f av x. Är lika med x upphöjt till 2 minus 2x plus 6. Som ni ser nu att min minsta når inte x-axeln, så jag har ingen nollställe eller jag har inga värde, reella värde när den här funktionen når inte x-axeln. Det var den svaret på den frågan egentligen, det är jätteenkelt. Ritar ni, ser ni att den nuddar inte x-axeln, så har ni inga reella lösningar. Det spelar ingen roll om här under, alltså det tvärtom blir det så här. Så. Alltså din övre högsta punkt når inte x-axeln heller, så blir det inga reella lösningar.